Här föreligger inga programförändringar. Vi har 12 stycken ekipage som är samlade bakom bilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet. De är iväg då i VFM:s andra avdelning. Snabb ut mitt i banan nummer 7. Bias Komet invändigt på Lovely Morik. Körning om ledningen mellan 2 Lovely Morik och 7 Mias Komet. 7 Mias Komet och ledningen följd av 2 Lovely Morik. Framåt först i andra spår. Nu 2 utvändigt nummer 8 Starla Day. Då nummer 2 Lovely Morik har gått ut utvändigt ledande. 7 Mias Komet när vi går ur den första svängen. Så det är ledarskiftet på gång där framme. Nummer 2 Lovely Morik tar över från 7 Mias Komet. Lucka till tredje invändigt som är 4 Sotaren 500 meter på 14,2. Först i andra spår en bit ner nummer 8 Starla Day. Vi har som fjärde på innerspår 1 Dryout. Framåt via tredje spår 11 Baronessa ST som nu landar först i andra spår ger andra utvändigt till 8 Starla Day. Tredje utvändigt då för 5 Piccadilly Karshan, fjärde utvändigt 6, Hjärtorps Vilja Leva. Nummer 5, Piccadilly Karshan är på gång via tredje spår samtidigt som ledande. 2, Lovely Morik passerar 1000 meter där framme på 17,1. På kön via tredje spår också nummer 12, Exeline Bonley. Nummer 2, Lovely Morik ut på slutrundan framför till andra spår. 5, Piccadilly Karshan fortsatt i tredje spår nummer 12, Exeline Bonley. Andra utvändigt tar 11 Baronessa ST, tredje utvändigt för 8 Starla Day. Nummer 12 Exeline Bonley kommer ner, 2 utvändigt från kön avancerar nu nummer 6 Hjärtorps Vilja Leva som tar sig fram som 5:a. Från kön också nummer 3 Borja Gamble som är framme som 6:a 7:a när vi passerar 1500 med 2 Lovely Morik i ledningen på 16,8. Nummer 2 Lovely Morik leder åter via tredje spår 12 Exeline Bonley. I rygg på ledaren 7 Mias Komet. Först i andra spår 5 Piccadilly Karshan. Nummer 2 Lovely Morik leder 12 Exeline Bonley fortsatt i tredje spår mellan hästar 5 Piccadilly Karshan. Går i rygg på ledaren 7 Mias Komet. Det är dessa som är kvar i loppet när vi har 200 meter kvar. I ledningen 2 Lovely Morik som har drygt 100 meter kvar nu. 7 Mias Komet ner på open stretch. Jag kommer längre ut nummer 12 Exeline Bonley. 7 Mias Komet är den som utmanar om segern och det blir stenhårt på linjen. Resultat lopp 4 V5. Här segrade nummer 2 Lovely Morik och Carl Stolt. 2 blev 7 Mias Komet Jan Albinsson. 3 blev nummer 12 Exeline Bonley Henrik Larsen. Ordningsföljd 2-7-12. Segrande Lovely Morik är uppfödd av Ingvar Sköld i Landvetter. Ägd av Sköld Stable HB tillsammans med Carl Stolt och en Agrott och JC. Det är lite delägare där i alla fall. Tränare kör gör i alla fall Carl Stolt.
Välsakretsen kring Lovely Morik, hjärtligt välkomna fram till prisutdelningen vid Vinnarcirkeln. Ja, det är Femmans andra avdelning. Det blir en hemmaseger i form av Kalle Stolt och Lovely Morik. Stort grattis, Kalle. Ja, tack så mycket. Ja, hon har inte lärt sig att stå still i Vinnarcirkeln än. Nej, det är lite mycket i den här hästen som jag inte riktigt begriper vad det är. Ja, det kanske kommer lite i stammen, tror du? Ja, vi tror väl att det har med uppfödarens mixtrande med gener att göra. Det här loppet, du var aggressiv och klev ut i döden så fram till ledning. Ja, hon kändes så fin idag faktiskt, att jag ville vara lite aggressiv eller offensiv och säg vad, kalla det vad du vill, men så blev det i alla fall. Och sen över upploppet så hojtade du till rejält hela vägen ner, kände du att du vann? Ja, alltså jag tyckte jag var före, men sen så var han snabbt och tända upp på en stretchen längst in körde han med på två också. Det är inte lätt att veta faktiskt, det blev mycket direkt, han vände upp luften. Så grattis det här!